kommer inte ens ihåg vart det är någonstans. Got some rare things on sale, stranger. What are you buying? What are you buying? Just det. Magnumen vill jag väl köpa här för mig. Eller har jag redan den kanske? Jag hade en broken butterfly. Eller? What are you selling? Nej, hade jag inte alls. Nu får vi se, jag för mig att jag misstänkte att det skulle bli bossfight det första som händer. Får vi se om det stämmer. Leon! I got it! Trorligt. Jävla skorpion, eller vad fan är det? Now that I have the sample, you serve me no purpose. Saddler! My boy Salazar will make sure you follow the same fate. Jag kommer knappt ihåg styrningen. I am a researcher hired by Saddler. He found out what I was up to. Don't talk. Here. It should suppress growth of the parasite. The sample. Saddler took it. You have to get it back. Louis! Om man skriker lite högre, då kanske han återuppstår. Ja, ah, det var slutet på kapitlet alltså. Hade jag lika gärna kunnat fortsätta förra gången. Men det vet man ju aldrig. Nej, kommer hon tillbaka nu? Fan. Fan, kom man ner där? Det är fan en seger. Eller trapp. Eller? Redan trött på hennes skrik. Men,
fan kommer jag ner då? Här går du inte. Ja, just det. Man ser en dörr här borta också. Nähä. Men hur fan kommer jag ner då? Åh, kan man inte muta henne alltså? Finns ju ingen steg eller något. Är det trappen som har rasat där borta, eller? Där nere. Nej, det är en pelare. Jag vet fan, hur gör jag det? Det finns ju inga andra vägar att gå. Och här är det stopp. Jag kan inte hoppa ner. Ska jag skjuta loss den eller? Så enkelt var det. About near-death experience. Ashley, get out of there! Oh, jag orkar inte skydda henne alltså. Oh, jävlar. Kommer det folk här uppe också eller? Jävla kameravinkel. The door's locked. I can't open it. Det var otippat. Skjuter dem i benen. De ändå dör. Eller armen. Har han en skott kvar eller? 14. Han är lugn. Vad som händer nu, coolt.
Kanske. Man har ingenting att skydda sig med, alltså. Bakuta, eller? Kommer inte ihåg om det gick att smyga ens. Det är bara rusa. Igen också. Vilka önskefullt garv. Fan. Först var badass hon blev plötsligt. Varför gör hon inte så här när man kör som honom? Hinner göra det här utan att bli attackerad. Nej. Knappt i alla fall. Nej. Gick. Gick jag rätt nu eller? Skulle jag ta den andra vägen? Nej, den kunde vara låst. Så då kan jag vara hemma. Lite pussel. Kul. Där kan man krypa under också. Kan bli så illa att man blir fast, tro.
Han ser ju trevlig ut. Känns som man kommer få springa ifrån dem. Fan, ska de andra vara de sista? Där uppe ska ju de vara. Där nere. Jag vill inte flytta på någonting.
Ja, de som sitter rätt, såklart. Nu börjar väl alla andra leva. För att ta mig tillbaka eller? Det är lite med att ha den. Till sist. Precis. Misstänkte att det skulle bli någon skit. Jävlar, det blir kul. Nej, här stod den till. Men inte jag beredd. Yes. Klarar det. Gick bra att ta den här med. Hur var det vad det här kunde spara? Jag ska den vara där borta. Frågan är om man vågar gå dit, det är långt, men skit i. Han skulle med andra till. Det var något mer jag fick. Där. Serpent ornament. Vad ska jag med den till då? The Grand Hall. Den där borta där han är kanske. Jag hade väl för att öppna den där stora dörren.
borde det vara. Nu kommer man väl ut på sidan där det var låst förut, uppe vid hamn. Leon! Ja, precis. You did good. I'm sorry if I was... Oh, don't worry about it. Come on, let's move on. Fan, så fint. Den var kort. Ah, what a touching moment we have here. All spoiled thanks to your interruption. Why don't you do us all a favor and leave before the audience gets pissed off? You're nothing but an extra in my script, so don't get too carried away. Your biggest scene is over. I don't ever remember being a part of your crappy script. Well then. Why don't you show me what a first-class script is like through your own actions? Ja, då måste jag hit man ska nu. Har man någon sån där dit ner? Vad fan? Jag försöker, nu har man ju hittat henne. Som finns där först. Wait here. Det känns spännande. Pussel för att komma hit och anta. Eller något. Skjut som en kratta också. Laser. Vad fan, går det inte att skjuta den här? Ser ut som det. Ja, det är det. Så där enkelt. Kan det hända mer grejer? Visst.
Fem tusen är det. Okej. Ah, där, okej. Okay. Ska hoppa in. Ah, där står det en snubbe också. När står han? Det alltså. Vilken jävla delay. Jag trodde för en stund att det var jag som blev träffad. Fan, mycket skattar det var här inne. Tillbaka ner där och sen ska jag väl åka upp hela den där vägen. Det känns som att det kommer hända något skit här någonstans. Länge sedan det var bossfight nu. Borde komma en ganska snart. Känns det som. Taxisystem de har i det här slottet. Många sådana där hittar man. Nu är man tillbaka. Ja, just det. Och det är där jag ska sätta in den där lejonet. Det var väl här jag var när
Vattnet gick. Vad för mig. Ah, det är lika bra att säga igen då. Lika bra att passa på när man väl får chansen. Ja, ah, det är allihopa som ska ge här. Kanske kan kombina dem först. Nej. Fan, besvärligt att man ska behöva trycka tre gånger. Jag tror det ser inte jul. Okej. Vart fan skulle jag då? Rakt på, eller? Kolla här först då. Gym. Åker vi vidare då? Man börjar få mycket ammo nu, så bossen måste ju komma snart. Känns som man kommer få möta den där lilla snubben. Dit bort. Tar man med vägarna först då. Det är väldigt tätt mellan spaningarna här just nu. On sale, stranger. What are you selling? This yeah. Purple. Där kanske. Is that all strength? Thank you. Thank you. Purple med någon arm där borde ju vara.
Is that all, Thank you. Is that all, Thank you. Come back anytime. First time. What are you buying? Broken butterfly. What am I have? I see you have an eye for things. Gun's not just about shooting, it's about reloading. You'll know what I'm talking about. Thank you. What are you buying? Capacity. Det är bra, den är kvar. Reload speed skulle man vilja ha ner på den här i alla fall. Den är bara firepower. Där är också capacity, det är bra. Is that all strength? Thank you. Specialrum igen. Bonus bana. Men det skiter jag i. Åt sidorna först då. Fan vad granater jag börjar få. Känns ju skumt. Alla de där vakna. Känns ju sådär. Fan såg ut här egentligen. Fan.
kan vara med två olika i alla fall. Man ska dodga, så det är två kombinationer. Man får försöka vara beredd med dem. Inte med pistolen. Granat, såklart. Ja, det var ju perfekt när man buntade ihop sig sådär. Kan inte stå bredvid varandra. Fan, blev hon träffad av den där? Vilken jävla soppa hon är alltså. Fan. Har man bara såna här kvar? Värdelösa. Eller kanske de inte är. Testa väl Magnum då. Helvete. Det fattar jag inte. Skrytis. Kan vi vinna och lägga oss mamma? Kom.
skumt att det kom nya, förstod inte riktigt. Varför att jag inte var tillräckligt snabb ut, eller varför kom det en våg till? Nu skulle jag vilja uppgradera magnumet så jag får nya skott i den. Nu brände jag ju alla. On sale, stranger. What are you buying? What are you selling? Is that all, stranger? Thank you. What are you buying? Is that all, stranger? Thank you. Mm, 26,000. Handgun, shotgun. Fan, jag kanske ska uppgradera riflen också. Inga extra skott i den nu. What are you buying? Is that all strike? Thank you. Nu frågan, vad skulle jag med... Tog jag upp den där King's Grail? Den kunde jag väl inte sälja? Nej, den key item. Vi får låsa upp någonting här, kanske. Är det något här inne? Mera riddare. Åh. Det kanske man ska vara försiktig med. Okej. Till dörr. Ah, de vrids. Jag sa det här. Ska stå kvar på någon antar. Hur var det man gjorde det då? Vart fan?
Command Ashley, edit. Wait. No. Follow me. Wait. Follow me. Wait. Push. Ja, såklart jag ska. Man ska kunna göra det. Alla fyra ska vara tre där. Korkad att man inte tänker på det. I think you've been long enough. Let's see if you can survive this time. Oh, what a Jill sandwich. Jag ser inte. Vad är det för fläckar då? Blodfläck eller tärda. Oh. Kanske därför. Då är det fortfarande en fara eller vad? Nej. Tänkte väl. Sådär ja. Det är lika bra att spara igen. Lite mesande med sparandet den här streamen. Men hellre det än att få göra om stora delar om man skulle dö. Det ser inget nice ut.
Fan vad såna där det var. Oj. Nu triggade jag dem. Vad för skönt. Ja. Vilken jävla miss. Igen. Men det var en jävla var fel. Tog jag upp den där? Nej, det gjorde jag inte. Åh, green gem. Den borde jag kunna använda till någon av dem där jag har. Mycket skatter nu. Det här var väl queenen, va? Nej. Ormjävel. Fyra skott bara för det här. Skönt att en ormen lägger ett chicken egg också. Som att det kommer komma några fåglar eller skit. Eller något annat. Något som låter skumt eller vad. Låter inte som fåglar eller. Nu måste det vara boss fight i alla fall. Nu är man väl framme. Framme vid arenan eller vad man ska säga. Eller nej. Kanske inte. Fan, här ser det ut som att man kan gå här ute. Det kan man fan. Ska man inte in här alltså? Kanske bättre att få lite höjdskillnad med saker man ska skjuta på. Jävlar. Det är någonting stort.
fan, var hon hoppa ner här eller? Ja, som att ta emot henne också. Den här marken känns ju inte jätte... stabil. Sikta ju helt jävla ljuset idag. Eller alltid. Combine. Some treasures. That's not my gun. Mix some. Är den full? Det gick bara med en. Två till. Måste det vara andra färger alltså. Den här är väl full. Ja. Gemstones.
Man fick inte de här. Det måste vara olika färger på ögonen då. Welcome. Got some Welcome. rare things on sale, Stranger. What are you selling? Is that all, Stranger? Thank you. Is that all, Stranger? Thank you. Is that all, Stranger? Thank you. Ah, I'll. Thank you. Ah, thank you. What are you buying? 68,000. Firepower på den där kanske. Man har ju jäkligt mycket ammo av nu. Så får det bli. Is that all, stranger? Thank you. Come back any time. Hoppas det inte kommer några jävla katapulter igen bara. I wonder if you can see me, Mr. Kennedy. If you even scratch her, I'll break your bones. First, we shall see if you can make it this far. I'll be waiting. Ser ut som sådana där, tyvärr. Frågan. Ta någon fan. Pistolen. Försöker få bra på den här jäveln som står här. Åh, oh, det var flera. Fan vad man ödslar med. Man råkar ha.
full ammo där i alla fall. Till eller? Nej. Jo. Helvete vad det så är. Så. Jag trodde man skulle ner. Skjuta den där första. Ännu mer. Säkert ännu fler grejer som måste klättra upp och ner flera gånger. Ja. Ah, fan, jag träffar den nu.
är klart nu, eller? Ingenting. Snålt. Mata dem. Fan. Tog jag fel dörr ut alltså. Eller?
fan är han någonstans? Kan jag spara igen? Tungt att bli av med alla shotguns. Just det bara. Det är såna där jävla, just det. Ja, det är morir.
se vad fan som händer här då. Är det boss fight nu eller? Ashley. Leon. Mr. Kennedy. Don't you know when it's time to throw in the towel? Jag tror det blir boss fight här nu precis när jag kommer in. Eller? Vad fan är det? Where's the satisfying sound of one's impalement? Don't fall for this old trick. Det var tydligen en öm punkt. Quickly, we shall prepare for the ritual. Leon, you're alive. Hur fan går det med pluggandet då? Har du hållit på ända till nu? So maybe you have 9 lives, but it doesn't matter now, Mr. Kennedy. I've sent my right hand to dispose of you. Your right hand comes off? Say whatever you please. Die, you worm! Fy fan. Segt. Ja, jag förstår det. Är det varje kväll nu, eller? Likadant. Fan, det här var mysigt ställe. Åh, oh, Magna Mamma, trevligt. Jo, det går bra. Hon sover för det mesta. Så hon verkar nöjd. Sover och äter. Det är som det ska. Ska vi se här. Har jag något? Kan mixa. Ja, de tycker det är skitkul. De vill hålla i en och hjälpa till och byta blöja och sånt där. Som tycker det är skitroligt. Ja, det är tur det. Men det lär väl kanske ändras senare också. Det blir inte omöjligt. Det är säkert kul nu i början. Is that all strength? Thank you. Alltid. Is that all, stranger? Troligtvis inte. Thank you. Is that all, stranger? Det hör väl till det också. Thank you. Is that all, thank you. Crown, nej, jag orkar inte hålla på med den här. Jag säljer skiten. Thank you. Jag säljer fan allt. Is that all, thank you. Man kan hitta såna här skatter. Ja, precis. Man kan hitta såna här skatter som man kan mixa med andra skatter. Typ smaragder och skit. Jag orkar inte hålla reda på alla vilka som ska mixas med vad och så vidare. Så nu säljer jag av dem allihopa. What are you buying? Striker. Fan vad mycket olika det är. Ja, gör det. Tack så mycket. Jag ska köra en liten stund till, tänkte jag. Och sen får det räcka för idag. Men kul att du tittade in. Så hej i alla fall.
What are you buying? Ha det bra då. Fan, är den här 10? Jag vet inte. Ja, detsamma. Fan, ta capacity på den här nu. Is that all straight? Man får full. Thank you. Fan, vad är skillnaden här? Fan, ska man ha den där också alltså? What are you buying? Is that all, stranger? Thank you. What are you selling? Come back anytime. So, I've on nu och det är den. Köra slut på den här och så kan jag använda den andra sen. Göra om lite här så man har koll på grejerna. Ja, här hade jag också en. Sälja den andra shotgunen sen, men när man har gjort slut på ammo i den här. Jävla fladdermöss, eller dryga. Som det kommer något kul. Okay.
om då. Nej. Fan, det är nog riktigt tungt alltså. Eftersom det står såna här. Såna här lite överallt. Ska elda upp. Fanskapet. Jävlar, han inte ens... ...reviera. Fyra minuter. Vad håller sig vid liv då? Jaha, det är fyra minuter här inne alltså. Nice. Fan, det händer ingenting när man skjuter på den. Det gäller bara att dodga då. Hålla sig undan antar jag. Nu kan jag knocka den. Först kan jag bara... Nej, vad fan. Kan jag gå ut? Kan jag väl inte? Okej. Det gick ändå. Får man någon slags bekräftelse på att jag har öppnat det? Nej. Känns som det är lite lättare att hålla sig
kanske inte ska säga för mycket. Det är lättare att hålla sig vid liv och kan springa ifrån. Ah shit, jag skulle ju knocka ner. Efter den. Åh, oh, nu har vi andra knappar av den. Gör det här ens någon skillnad eller slösar jag bara ammo på det? Nu måste du göra gott för jag menar inte. It seems that Salazar is having difficulty taming the American pig. Salazar had his chance. Krauser, go get the girl. Oh, and dispose of this swine while you're at it. Consider it done. Så där. Snyggt. Det där får nog bli avslutningen för idag, tror jag. Det blev ganska bra progress idag. Dog jag ens någon gång? Ja, en gång tror jag. Skitsamma. Det får vara slutet för idag. Ska vi se om jag trycker rätt här bara också. Vi ses och hörs.